det så att all konvertering är bra? Eller kan det till och med vara så att viss konvertering leder till minskad försäljning och sämre lönsamhet? Jag heter Urban Höglund, är ansvarig för försäljningen på Ecster. Ecster är ett dotterbolag i Handelsbanken. Vi är alldeles nylanserade, vi kom ut på marknaden i april. Men vi har 60 års erfarenheter av betallösningar och lojalitetslösningar för handel. Då under varumärket Handelsbanken Finans. Man kanske tycker det är speciellt att Handelsbanken startar ett dotterbolag inom betalningar, handel, när det är sånt enormt fokus på fintech och startups. Man kanske har en förväntning när man jämför att de här nya spelarna ska vinna all marknad, att bankerna bara ska fortsätta göra som de alltid har gjort. Jag vill säga att det är precis tvärtom. Handelsbanken har funnits i 145 år. Man har alltid förändrats efter ny teknik och nya kundbeteende. Så det är ljuset man ska se extra, den satsning från Handelsbanken, inte någonting som ska säljas eller flyttas bort. Vi vill vara en ledande kassalösning för handeln oavsett mötesplats. Och för att bli det fokuserar vi på konsumenten och bygger den bästa köpupplevelsen. Nu kommer en helt ny lösning, en e-handelskassa som vi kallar Ecster Pay. Med ett enda avtal interaktion kan en e-handlare koppla upp sig till oss och ta betalt på de vanligaste betalsätten. Till att börja med är det faktura, det är delbetalning och det är kortbetalning. Och inom kort där, i början av hösten, då kommer vi lägga till Swish. Den är responsiv, funkar lika bra på alla skärmar. Vi har kundtjänst som sitter där 7 dagar i veckan och hjälper både säljföretag, eller handlare och konsumenter. Redan från start har vi banken integrerat. Man sparar alla sina kunduppgifter. Kortnumret finns lagrat där. Man kan välja valfri leveransadress. Man kan handla med sin tumme utan att fylla i en enda bokstav eller en enda siffra. Kort sagt en grym konvertering. Men behövs det verkligen en e-handelskassa till? För att svara på den frågan tänkte jag att vi lyfter blicken lite och tittar. Hur mår svensk handel idag? Jag har tagit hjälp av bankens detaljhandelsanalytiker. Här tittar vi på handelns utveckling. Och ni ser omsättningen, det stiger år från år. Det bara ökar. Det gäller både fysisk butik och på nätet. Men samtidigt så går lönsamheten ner och ner för varje år som går. Och ändå de här siffrorna, finns några stora, enormt välmående bolag som drar upp de här siffrorna som tjänar riktigt bra med pengar. Så skulle vi rensa de här siffrorna och bara titta på rena e-handlare, då ser det ännu värre ut. Frågan man ställer sig är det här hållbart? Kan det fortsätta så här? Ja, i korta perspektivet. Det finns gott om riskkapitalbolag. Man värderar omsättning högt, antal kunder och så vidare. Vinsten, lönsamheten, det ska komma någon gång i framtiden. Men vi vet ju alla att digitaliseringen, det har ju bara börjat. Och i digitaliseringens fotspår följer ökad konkurrens, global och även ökad konsumentmakt. Så är det inte dags att sluta fokusera för mycket på transaktion och mer börja prata relation? Och när vi pratar relation också går från bara transaktion till en lönsam tillväxt. Och lönsam tillväxt, det går vi genom att öka kundlojaliteten. Och hur ökar vi kundlojaliteten? Jo, genom att förbättra köpupplevelsen, och det är där vi vill investera. Så om konsumenten tycker om att handla på era sidor så kommer de att komma tillbaka. De kommer till och med berätta för sina kompisar om det här och sprida det i sociala medier. En sån kund är ju värd upp till 7 gånger så mycket som en vanlig kund. Och till sist skapar vi en lönsam tillväxt. När det gäller Ecster Pay, hur har vi gjort då för att uppnå den optimala köpupplevelsen? Vi har 60 års erfarenhet, vi har frågat konsumenterna, men framförallt har vi skapat olika forum där konsumenterna har kommit in till oss, de har fått handla med Ecster Pay, de har lämnat synpunkter, vi har ändrat, de har kommit in igen tills vi har kommit fram till lösningen som vi tycker att vi vill lansera. Och vad säger då en kund? Alla säger om man frågar hur ska en betallösning, hur ska en köpupplevelse vara? Det ska vara enkelt och det ska vara tryggt. Fine, det vet vi alla. Men roligare eller intressantare när man går in och frågar vad enkelt? Kan det vara dålig enkelhet? Ja, det kan vara enkelhet som leder till helt fel känslor. Så att konsumenten känner en osäker känsla och till och med kan känna sig lurad. Ett exempel på det, man är inne på en sajt, man handlar och så trycker man på en knapp och helt plötsligt är köpet genomfört. Konsumenten hänger inte med, han har inte fått välja betalsätt, tillkommer några avgifter, när ska han betala och så vidare. Det kan vara så att allt är förutfyllt, inga val för konsumenter är bra, man ska inte störa konsumenten i checkouten, man ska genomföra köpet. Men om konsumenten upplever att det är någon som försöker pusha en ut ur kassan, man får den här lurighetskänslan, att man blir lurad, det är heller ingen bra känsla. När det handlar om pengar och betalningar, då är alla noggranna. Även mest, ska man säga, sköna killen på krogen. Man sitter och delar notan, då bör man ta fram mobiltelefonen och bara räkna. När det gäller betalningar och pengar, då vill man ha kontroll. Man vill också veta om det kommer några avgifter. Så, målet är, det ska vara enkelt men alltid på konsumentens villkor. Enkelt med kontroll. Konvertering. Alla vill ju ha hög konvertering. Man pratar om det. Om min lösning är bättre, kom till Ecster Pay så får ni 5% högre konvertering. Vi kallar det bruttokonvertering. Mycket intressantare är ju om det finns returer. Idag i vissa branscher man är upp till 30% returer. Kostar otroliga pengar. Och helt meningslös att lägga resurser och tid på den hanteringen. Så av den totala konverteringen försvinner en hel del i returer. En dålig köpupplevelse kan också leda till att man genomför det här första köpet. Men man kommer inte tillbaka för man tycker det var en dålig upplevelse. Och första köpet med en koncept är ofta väldigt dyr. Det är andra, tredje och fjärde köpet där man kanske kan börja tjäna pengar. Så det var kvar då, det är ju nettokonverteringen. Och det är den jag tycker man ska med följa och räkna. Det är ju den som skapar en lönsam och en hållbar tillväxt. Ja, vi tycker att det behövs en ny enhetskassa som har grym konvertering, som är superenkel. Men det är alltid på konsumentens villkor. Konsumenten har koll. Konsumenten kan välja betalsätt. Ibland vill man betala med kort, direkt från sitt konto eller swisha. Ibland vill man hjälp med köputrymme och dela upp den. Och ibland kanske man vill betala med faktura. Men det ska inte vara affärsmodellen hos betalleverantören någon annan som styr. Man vill bli igenkänd. Givetvis om man kommer tillbaka butik återkommande. Vill man inte följa i olika saker eller saker som var man bor. Man vill också få varorna skickat kanske till en annan adress och så vidare. Kortnumret, sånt som man inte vill fylla i varje gång. Det gäller att tänka sig förutsätta sitt eget varumärke och sin egen verksamhet i första rummet. Det finns massa aktörer här som vill driva mot en ökad bruttokonvertering. Det kan vara logistikparten, det kan vara en betalningsleverantör som tar betalt på bruttomsättningen, inte på nettomsättningen. Eller andra konsulter och så vidare som också mäts på bruttokonverteringen. Jobba med en bättre köpupplevelse. Det kommer leda till lojala slutkunder. Det kommer leda till en hög nettokonvertering och det kommer leda till en hållbar och lönsam tillväxt. Så konverterar inte till döds. Så, tack för mig.